ringer till stan. Det är jättegott väder idag, eller hur? Ja. Ja. Tar du mig bakifrån hela tiden? Ja. Här får cyklen. Du vill gå baklänges. Nå, det är kulumt. Det ser man på flaggorna. Ja, det är verkligen gött väder. Det är helt kulugnt och nu ska vi dricka kaffe. Vi vänder vidare. Ja, det är gott med kaffe, va? Ja. Vad är det säkert? Ja. Men nästan vi glömde ta med det, du. Ja. Ingen tyckte det var förnuftigt, när vi klickade. Ja. Ja, men nästan glömde att ta kappet med oss. Det var bara tur. Kjell. Mm? Jag dricker hunde med, ved du hvad? Det är faktiskt bra. Ja, det är det. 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 Det är det.